Hej och välkommen till det ekonomiska läget. Det är den 2 december, klockan är 15.00 när vi sänder detta. Och låt oss också välkomna i studion Martin. Hallå där. Hej Martin. Olof. Tjena. Hej, hur står det till? Utmärkt, och på sekunden har man på Hisa Fredrik. Ja, det gör man. Och hörni, vi har hunnit in i december, vi har pimpat lite i studion. Det är inte tack vare er. Eller? Nej. Men det är fantastiskt. Ja. Det är bra. Lite stämning. Fint. Vi kör på. Jag startar i macho precis som vanligt. Och då är det så att idag så släppte vi nya färska ränteprognoser. Och det där kan man säga, den stora nyheten i de där är att vi inte gör några prognosrevideringar. Kanske för första gången i år faktiskt. Jag har inte tittat på. Och det är ju goda nyheter, för det visar sig då att våra prognoser i november höll måttet. Den stora bilden då kvarstår att korta räntor ska komma ner, Riksbanken ska sänka räntan en procentenhet till fram till nästa sommar. Samtidigt som långa räntor då faktiskt kommer kliva upp lite, även om faktiskt i november så har ju långräntor globalt och i Sverige sjunkit, så tror vi fortsatt på en viss uppgång. För Riksbankens del då så är det ju fortsatt inflationen som är viktig tillsammans med ekonomin i stort. Och nu får de ju då deras sista inflationsutfall före nästa penningpolitiska möte här i december. Och då räknar vi med att Riksbanken har en alltför optimistisk inflationsprognos. De kommer överraskas på uppsidan här. Vi räknar med nämligen att inflationen kommer tillbaks till 2,0%. Den har ju legat ganska långt under, snarast 1% den senaste tiden. Och det var också det som Riksbanken räknade med skulle fortsätta i närtid. Vad är det då som har överraskat positivt här då, eller på uppsidan? Ja, en del i detta är det ni ser till höger, nämligen elpriserna som i november tog en rejäl fart jämfört med oktober. Då ska man komma ihåg att elpriserna i november egentligen inte är exceptionellt höga, utan det är snarare så att tidigare under hösten så har de varit väldigt låga. Så det är klart förändringen här då, oktober-november blir stor. Det är ungefär hälften av den här upprevideringen. Den andra hälften beror på det här högre utfallet som var i oktober, som Riksbanken inte hade med sin förra prognos då. Så hälften elpriser, hälften kärninflation, upprevidering då. Det här tror vi ändå inte är någonting som kommer äventyra då att Riksbanken sänker räntan med 25 punkter i december. Och det handlar väldigt mycket om att svensk ekonomi fortsätter att gå svagt. Vi fick ju förra veckan då utfall för det tredje kvartalet då, och det var ju en del heja och hurrarop på detta utfall, därför att BNP steg i kvartalstakt med 0,3%. Men som ni ser inringat här så är det ju inte så jättemycket att yvas över. Den stora bilden är ju faktiskt att BNP har legat platt nu i nästan 3 års tid. Och sen ser ni ju då jämfört med prognosen här både från oss och Riksbanken att det ska börja ta fart då från nästa år. Men än så länge så är det ganska blekt helt enkelt. Och det som framförallt bekymrar Riksbanken och det man kan påverka, vill påverka med penningpolitiken, det är att lyfta den inhemska efterfrågan. Och tittar man just på den så ser man verkligen ingen vändning igen. Titta till vänster så ser ni hushållens konsumtion. Det är långt under trenden och det var faktiskt en viss nedgång under tredje kvartalet. Och enligt vår prognos så ska också det här vända upp från nästa år, kanske första, andra kvartalet. Men det kommer ju ta lite tid som ni förstår när vi kommer tillbaka till den där trenden. Intressant nog så fortsätter exporten att gå starkt. Det ser ni till höger där. Total export av tjänster är det mycket som lyfter det här. Exporten av varor går så där. Men så trots då mycket liksom orolighet i omvärlden, trots ett svagt Tyskland, så fortsätter exporten att gå starkt. Oj, nu stängde det av där, nu ska vi se. Så. Vi fick också i morse tecken på den här lite ljumma industrin. Så även om total export går starkt så handlar det mycket om export av tjänster. Tittar vi på varuexporten och industrin så är det ju sådär. Och även om det var så att inköpschefsindex PMI steg i november, så är det så att nivån på den här indikatorn inte imponerar. Det är fortfarande så att vi ligger på en nivå på den där som indikerar faktiskt minskande eller stabil industriproduktion. Så det är alltså ingen ökning i industriproduktionen i de här siffrorna som vi ser. Och typiskt sett så är de här indikatorer som är väldigt kortsiktiga ledande, så den kanske leder 3 månader på faktiskt industriproduktion. Så det ser inte ut att vända i närtid helt enkelt om man tittar på industrin.
Förra veckan så fick vi också förväntningar på hushållen och sentimentet där, och det tycker jag generellt sett är det intressant att hushållssentimentet förbättras och har gjort det sedan en tid tillbaka nu. Och det där skulle kunna vittna om att hushållens konsumtion snart börjar vända upp. Dyker man lite djupare ner i den här statistiken så ser man några intressanta skillnader. Om man frågar hushållen vad tror ni om den finansiella situationen för hushållet självt om 12 månader, så ser ni till vänster skillnaden på män och kvinnor. Båda har den stigit för ganska tydligt det senaste året. Så både för kvinnor och män så ligger det nu på höga normala nivåer. Normalt sett så är män optimistiska om framtiden mer än vad kvinnor är, som ni ser. För män så får man gå tillbaka till IKT-boomen där och kraschen. Då var det senast som män var så här optimistiska. Möjligtvis är det här en tidig indikator på att vi lever i en AI-boom. Jag vet inte, vi får fråga Martin sen. Till höger så ser ni samma fråga uppdelat på de 25% som tjänar mest och de 25% som tjänar minst. Och här tycker jag möjligtvis en ännu mer intressant skillnad då som har dykt upp. Normalt sett så är ju rika mer optimistiska om framtiden. Det är den gula linjen här. Men som ni ser då så har de faktiskt gått åt olika håll också de senaste månaderna här. Så att de 25% med lägst inkomst är inte alls särskilt optimistiska om framtiden. Och förmodligen skulle jag gissa ha det här att göra med. Dels så är de inte så stora ägare av börsen. Och dels så har de heller inte bolån. Så det är klart att det som har lyft mycket nu är ju tillgångspriser. Och de gula har gynnats mer av detta. Yes, Martin. Tackar, tackar. Fortsatt intressanta tider. Jag sa förra gången att årets julklapp är en AI-app som ni kommer ihåg. Och jag vill nu mena att årets nyårslöfte som ni ska ge er själva, det är att lyssna på en AI-podd. Eller titta på YouTube, ett AI-klipp, 10-20 minuter så ni hänger med. För det här är fortfarande, vill jag hävda, det största som nog har hänt under vår livstid. Och vi är bara i början. Det låter väldigt frireligiöst, men jag lovar er, vänta 10-20 år så är vi precis där. Och alla har möjlighet att ta till sig den här informationen och komma med i matchen nu. Jag pratade ju förra gången om det här med unfolding protein, att man vecklar upp de här proteinstrukturerna och så kan man liksom hitta exakta mediciner för hur man då ska göra det här. Vårt vaccin då när vi hade covid kom ju från den här forskningen. De har ju fått 2 Nobelpris det här. Och tidigare så har ju under mänsklighetens tid man ungefär då lyft upp eller öppnat upp till 170 000 såna här proteiner. Och nu med OpenAI då så har man då öppnat upp 200 miljoner. Och tidigare så tog det nog ett par, 3, 4, 5 år en sån här PhD-utbildning att öppna ett protein. Och tar vi då 5 gånger 200 så har man sparat in ungefär 1 miljard av forskningstid bara på 1 år. Fantastiskt. Och alla använder det här. Och jag har tittat väldigt mycket på det här under veckan som har gått. Och jag har också kollat vad läkemedelsbolagen skriver kring det här. Och då ska jag komma in till en teknik då. Och det är då avancerad computational models, alltså man använder modeller. Och vad ni ser där i mitten, det är ett protein helt enkelt, ett mänskligt protein. Och det finns ju massa strukturer där, massa genomer då, 20 000 ungefär. Och dagens mediciner, det är det här lite mörkbruna. Dagens mediciner, de adresserar ungefär 3% av det som finns i de här genomerna. Och man vet ungefär att ytterligare 2/3 skulle man kunna göra någonting åt. Men det är jättesvårt just nu. Och, men man ser ju det att med AI då så går det rysligt snabbt framåt. Och som jag har skrivit där uppe till vänster så säger då läkemedelsbolagen, de stora, jag har tittat på Bristol Myers Squibb, jag har tittat på Merck och flera andra, att tidsbesparingen, rent klinisk forskning, alltså tills man kommer fram till att man börjar testa på människor, är ungefär mellan 75% och 80%. Så det är tillbaka till det där, att det som tog flera år förut tar nu månader att ta fram. Och man kan gå mycket snabbare fram och testa. Och vi är precis i början av det här, men det finns riktiga läkemedel, jag ska prata om det en annan gång, som är redan i testningsförfarandet och man liksom har börjat använda det på människor framgångsrikt. Och det här hade helt omöjligt om inte datorerna hade kunnat räkna fram vilka möjligheter då finns och hur de här strukturerna ser ut. Och att man i företagen kan gå igenom all litteratur, all forskning vad det gäller sitt specialområde inom det här för att få fram det här. Och det här tycker jag är oerhört lovande. Nästa ämne då som är nytt, då ska vi gå från stora datamodeller till robotar. Och det är allting från att vika tvätt till att tvätta till att skura toaletter som man gör i New York nu för tiden. Då så ska jag prata om självkörande taxibilar.
Och Waymo är då ett företag som då har tagit stort kliv framåt i år. Det är då en del av Alphabet då, som är då Google och mamma-koncernen där. De ser ut så här. Och det här kommer nog komma mer och mer. Och då frågade jag då en så kallad språkmodell. Och det här är det vanliga. De första som ni såg, ChatGPT och Perplexity, de har ju språkmodeller som är enkla att ta till sig. Så jag frågade på svenska bara. Det här kallas då för Large Language Model där uppe. Berätta något om dagsläget för självkörande bilar i USA med Waymo. Och då svarar de så här. Ja, Waymo har gjort ungefär 150 000 taxiresor per år just nu. Finns i San Francisco, Phoenix och Los Angeles. Och de testar självkörande bilar på motorvägar. Och prognosen är att det här kommer gå till flera städer nästa år. Washington, New York, DC. Och Tesla håller också på, men de är inte riktigt framme. Och förhoppningsvis så ska då antalet tillåtna fordon gå från 2 500 kanske upp till 100 000 årligen. Och ni förstår ju att det här är en bransch, en hel sektor i samhället som är snabb förändring tack vare att det är möjligt. Och det är ju möjligt, det här är på riktigt alltså. En annan fråga som man då kan ställa kring vad man nu tycker är intressant. Jag tycker makro är intressant. Då frågar jag då en annan large language model som jag har fått installerad i min dator på jobbet. Så Microsoft, jag gissar att de flesta av er har det. Den heter Copilot. Och då frågar jag då så här, blir din egen makroexpert då? För jag är intresserad av hur det här med lägre räntor då ska påverka makro. Så frågar jag, som ni ser det blotta, hur många hushåll finns det i Sverige? Hur många bor i småhus och lägenheter? Och den svarar att det finns 4,9 miljoner hushåll. 50% bor i lägenheter och 40% ungefär i småhus. Och sen frågar jag hur stor del av andelen av de här lägenheterna är bostadsrätter. Och så kommer det fram då att bostadsrätter utgör ungefär 42% och hyresrätter 58%. Och där är ju då skillnad, koppling till vad Andreas sa, att man inte är så optimistisk om man bor i hyreslägenhet så man kommer på fortsatt hyreshöjning och så vidare. Så det börjar ju gärna gå. Och så frågar jag då liksom av de som bor i bostadsrätter och småhus då, hur många som har bolån? Då framkommer det att 70% har bolån ungefär. Och sen frågar jag då, hur många har rörlig ränta upp till ett år? Ja, då framkommer det ungefär att statistiken säger att ungefär 70% av de som har bolån som har det. Och sänker man då bolånet, frågar jag sen om 1%, vad händer då? Ja, genomsnittet går ju från 4,1 till 3,1 då. Så innebär det att varenda hushåll i genomsnitt skulle spara 17 000. Och då frågar jag, vad innebär det här för Sveriges del? Ja, besparingen på svensk nivå skulle då innebära 62,5 miljarder kronor. Och så frågar jag till slut, ställd i förhållande till BNP, som då är 6 200 miljarder. Och då är svaret ungefär 1% av BNP. Punkt. Det här tog mig 4 minuter. Så snabbt går det. Och hade jag gjort den traditionella vägen och sökt på Google, alla de här källorna, hade det tagit mig en halv dag. Eller hade jag förstås ringt Andreas, för han visste det här. Men så här framtiden ser ut. Och det här är ett verktyg som ni högst troligen har i alla maskiner redan idag. Sen har ju AI-kommissionen kommit för sin plan för Sverige. Det här tycker jag var jättekul att se. Så jäkla viktigt, för att vi är på ett sätt väldigt bra i Sverige. Och vi har goda möjligheter att utvecklas snabbare än resten av Europa. Och de kom ju fram till det här, va? Att AI kommer förändra allt, och det är det här som är så viktigt att förstå. Precis som järnvägen och elen och telefonen. Va? Det här kommer förändra allt, och vi är bara i början av det här som det är. Va? Och vi är sena i starten i Sverige, så är det, va? Och vi är inga teknikledare och man reglerar snabbt i Europa. Men vad kan vi göra? Grejen är att vi är ganska små, det finns en stark tillit och vi har gjort tillit i samhället och vi har gjort det här tidigare. Och så här ser det då ut egentligen då, att vår placering globala AI då till vänster index ser vi att vi har gått ner från 15 till 25 ungefär. Och sen då hur vi är placerat, så ser vi där den där blåa kakan då är lite smal till vänster, och det är politisk styrning. Så det handlar om ledarskap och styrning här. Vi har jättebra, alla har ju en dator hemma, alla har en dator på jobbet, det finns folk, det finns bra utbildningar, det finns en infrastruktur, det finns grejer där. Så vi har goda chanser, jag hoppas verkligen att vi kan ta ett bra initiativ. Och så kommer det här med kostnaderna som ställer någonting. Va? De är jätteförsiktiga. Det här är vad staten ska göra. 28 förslag, bla bla bla. Så 12 miljarder över 5 år. 17 miljarder över 10 år. Kan jag berätta att tech-investeringar i USAs budget som jag har skrivit för nästa år, det är 200 miljarder dollar. Det är alltså 1 miljard dollar per dag. Det är 10 miljarder svenska kronor per dag investerar amerikanska staten här. Och där nere sen har ni de stora techbolagen, de 4 stora. Det är alltså den privata sidan. Som ni ser, den orangea stapeln, de förväntas också investera ungefär 10 miljarder svenska kronor per dag. Så Amerika kommer troligtvis att investera i tech och AI ungefär, ja, ganska mycket mera pengar än vad vi någonsin kommer göra med i Sverige. Det är klart, det är olika storlekar på ekonomin, men ändå, det går snabbt framåt. Så heja Sverige, vi hoppas vi kommer i kapp. Härifrån så kommer då kopplingen till börsen, och det pratade vi om lite grann förra veckan, och den här visade jag då att vinstutvecklingen just nu för de här stora techbolagen, Amazon, Mag7,
Apple, Amazon, Google, Meta, Microsoft, Nvidia och Tesla är ju fantastiskt goda, de orangea staplarna. Och resten av börsen är då de här blå staplarna. Men som ni ser där, 2026 är de nästan lika stora, för man kan helt enkelt inte växa så mycket snabbare för man blir så hiskligt stor. Och då var frågan då, vilka sektorer är då bra? Och då visade jag till vänster då, vilka sektorer som kommer slå börsen. Och tydligt då vad det gäller vinsttillväxtens genomsnitt då. För börsen så generellt sett, S&P 500 ska vinsta på snittet då gå upp 15%. Och ni ser allra mest ska tech upp 23%. Och på andra, eller där borta fjärde, femte plats då, så kommer Communication Service som också ingår här. Och vilka är det då som jag inte visade? Då ser ni det till höger, det grönt. Consumer Discretionary, Energy, Finance, Utilities, Consumer Staple och Real Estate. Det är de som ska gå mindre intressanta sektorer om man vill gå för tillväxt. Så det är svaret på frågan. Och den gröna tråden här, den kommer ju då tillbaks där vi står och går idag. Var ska man då vara? Mitt svar är precis detsamma som tidigare. Uppdaterade vinstprognoser från idag, morgonen. Då ser ni år över år högst upp och då ser ni då orange och den gröna stapeln och tittar framöver, så räknar man med att i USA ska vinsterna stiga ungefär 30%. Och då är det någon som säger så här, men gud, kan du inte räkna rätt? Jo, men det kommer till skattesänkningarna också på det här och de är inte med där. Och ni ser där nere sen att prognoserna för det här kalenderåret är blått, orange, eller förlåt, förra året, orange för det här året och framöver är väldigt stabila i USA. Medan för Europas del så har det tappat väldigt mycket, den blåa, den orange och den gröna gått ner. Och för Sverige har det också varit väldigt mycket ner. Och ska vi då ställa de svenska prognoserna tillsammans med de europeiska prognoserna, och jag ska vara bussig, ska jag säga. Ja, i bästa fall så blir vinsttillväxten här hälften mot USA. Så har vi samma värdering om 2 år, så innebär det att amerikanska börsen troligtvis kommer gå dubbelt så mycket. Och det beror ju inte på att vi är så dåliga i Sverige eller i Europa, utan det beror ju på att börsen har en annan indexkomposition och sammansättning. Med de orden, tillbaka till mäster Olof. Tack, och jag måste säga att jag har varit ovanligt stökigt på de internationella nyheter sista tiden. Det har hänt mycket och vi lever ju ändå i tider där det händer mycket ändå. Jag har försökt att ta ut det som jag tycker har varit viktigast här förra veckan då. Och det är ju då en skramlig vapenvila i Libanon, får man väl säga. 60 dagar ska den fortsätta, och det är ju samma sak som en vapenvila då mellan Israel och Hezbollah. Men där förekommer då skärmytslingar hela tiden. Men det är dock ett positivt steg framåt. Men för regionen som helhet så finns det också slag bakåt. Och ett sådant är väl då att den här islamistiska rebellgruppen HTS, som är ett arv efter Al-Qaida får man väl säga, har då intagit Aleppo. Varför gör de det här nu då? Ja, men både Iran och Ryssland som då backar upp Assad-regimen i Syrien är ju lite försvagade rent resursmässigt i och med att de backar upp flera andra konflikter. Och därför tror man då att man har valt att nu inleda den här offensiven då. Och hur den förhåller sig till det generella läget i Mellanöstern, ja, det kan ju de förståsigpåarna spekulera i. Det jag har läst är att det börjar närma sig en perfekt storm nu av konflikter i Mellanöstern. Alla som kan bråka med varandra gör det just nu. Zelensky har öppnat dörren för fredsförhandlingar, och då utifrån nuvarande geografiska dispositioner. Han har alltså för första gången då tummat på att Ukraina ska ha tillbaka de områdena som Ryssland har ockuperat. Men kravet han ställer då är fortsatt NATO-stöd om det skulle bli någon form av vapenvila eller fred. Oklart hur Putin ställer sig till det. Och från Trump-lägret då? Ja, han hotar med 25% tariffer mot Mexiko och Kanada. Det låg i luften redan förra veckan. Senast nu har han också hotat med 100% tariffer mot BRICS-länder om de fortsätter att driva frågan om att ersätta den amerikanska dollarn med annat betalningsmedel. BRICS-länderna är ju då bland annat Brasilien, Ryssland, Indien, Kina, Sydafrika och sen ytterligare 4 länder, vilka jag har glömt just nu. Jag tror Saudiarabien är ett av dem. Så Trump fortsätter att flytta fram positionerna i förhandlingsläget om tarifferna. Väldigt spännande den här veckan är ju också om premiärministern i Frankrike, Barnier,
får igenom sin budget i nationalförsamlingen där han och Macron då inte har majoritet. Och på högersidan väsnas nu Le Pen rätt mycket, hon vill ha inflytande i den här. Det kan leda till ytterligare politisk oro i Frankrike om den här budgeten inte går igenom. Och slutligen från centralbankshåll då, Nya Zeeländarna sänkte förra veckan med 50 punkter styrräntan till 4,25 och även i Sydkorea har man sänkt med 0,25% ner till 3%. På finansmarknaden då, inte lika stökigt, den här ränterekylen där långräntorna har gått ner från tidigare toppar, den fortsätter såväl i USA som i Sverige, som ni ser på högersidan. Och i Sverige har nu 10-årsräntan gått ner med 30 punkter på en månad. Det är en ganska ordentlig rörelse. Snart är hela den här USA-ledda ränteuppgången utraderad. Det är ju spännande. Och för att återknyta till Frankrike då, det man pratar om mest i Europa är hur dåligt franska långa räntor handlar jämfört med andra räntor. Här har jag då valt att visa hur mycket över den tyska 10-årsräntan som franska räntor nu handlar. Och ni ser att det rör sig ganska brant uppåt. Och det här är då marknadens sätt att visa misstro mot svenska, eller vill säga franska statsfinanser generellt. Men också om den här budgeten då inte skulle gå igenom. Ju mer osäker man är och ju mer man måste kohandla av budgetar, ju större är risken att statsfinanserna så att säga gröps ut mera när man får då ge ifrån sig pengar för att tysta den värsta kritiken. På börserna, samma tema fortsätter, har vi hört från Martin här. På högersidan ser ni då längst upp S&P som har gjort som vanligt, höll jag på att säga, nytt all time high. Den nedre bilden är då OMX som faktiskt idag är ganska pikt och handlar uppåt. Och på vänstersidan kan man då se hur de här börserna har utvecklats i förhållande till varandra de sista 6 månaderna. Och den vita linjen, det är då S&P som de sista 6 månaderna är upp drygt 14%. Och sen har ni i orange då OMX som de sista 6 månaderna faktiskt har handlat minus 3%. Så det skiljer 17% på 6 månader och det är faktiskt ganska ordentligt. Och får man tro Martin så ska ju det fortsätta den närmsta tiden. Kronan, små rörelser men fortsatt svag. Runt 11,50 mot euron, strax under 11 mot dollarn. Och som vanligt då, varannan vecka, vi har en ny valutaprognos. Enda skillnaden den här gången är att man då inte tror att kronan kommer stärka sig lika mycket mot dollarn som för 2 veckor sedan. Då hade vi en riktkurs på 12 månader på 12,47. Den ligger idag på 10,47. Den ligger idag på 10,57. I övrigt inga stora skillnader. Och slutligen då, gaspriserna fortsätter upp. Vi går ju mot kalla tider. En graf som jag har fått här från min kollega Carl Nilsson på makroavdelningen visar också att lagren i Europa av gas faktiskt är lite mindre nu än vad det har varit de 2 sista åren. Och om det här är det som driver gaspriserna eller om det kommer att driva dem ytterligare framöver, ja, det får vi se i takt med att vi nu går in i vintern. Och med det var jag färdig och lämnar tillbaka till Andreas för eventuella frågor. Det har kommit in några, ja, hoppas jag. Absolut, det har gjort. Stort tack för det, Olof och Martin också. Och apropå gaspriserna där så kan man väl säga att det är inte det som Tyskland behöver i detta nu. Nej, det är väl alltså en ordentlig lök på laxen. Ja. En hel del frågor kring AI, Martin. Mm. Och jag funderade på det själv. Ett tema var det här, du hyllade ju lite den svenska AI-kommissionen. Ja. Och i de här rankerna som jag förstår, som du också visade, så är det så att vi kommer dåligt ut vad gäller politisk styrning. Min bild är lite att är det det som behövs då, politisk styrning? Alltså på ett sätt så kan man tänka sig att det är inte därför USA är så framgångsrikt på det här, eller hur? Så att det beror väldigt mycket på vad det är för typ av styrning. Jag tror man ska underlätta, så tror jag det gäller regelverket att ta fram. Och jag tänker till exempel då, som är så gammal, så kommer jag ihåg när vi fick hem-PC. Mm. Och det var ju också sånt, nu ska vi introducera PC:n till Sverige och det var en enorm grej. Man fick lite skattesubventioner och likadant här, skapa tydligt regelverk, kanske till och med incitament då. För alla företag är på den här bollen, det är de statliga myndigheterna som behöver
piffa upp sig. Skolorna behöver få lite bättre, armén behöver få lite bättre, och så går vi igenom alla statliga myndigheter. De behöver ta till sig de här verktygen för att helt enkelt bli effektivare och mer att framåtluta det. Och det tror jag alla som jobbar med det här skulle tycka var kul också. Mm. Så jag tror bara liksom man ger en signal om att allokera lite pengar eller tydligt säga att vi ska bli ledande på det här också. Det skulle betyda oerhört mycket för näringslivet där. Och vi privatpersoner, vi är där i stor utsträckning. Så är det. Olof? Jag har ju pratat om det tidigare lite i den frågan. Det verkar ju som yngre, de har ju redan fattat det här lite om jag förstår. Ja. Så de är ju redan på tåget, både i men utanför skolan. Mm. På gott och ont. Ja. Men det är väl ändå det viktigaste, att de så att säga köper in i det här. Jag kan avslöja att min 16-åriga son, han använder ChatGPT varje dag. Ja. Däremot så vet han inte hur man googlar, tror jag. Nej. Så är redan obsolet. Ja. Ja. Men det är en viktig observation du gör, Olof, för jag har ju noterat det när jag pratar kring den de senaste månaderna. Att har man då fyllt 50 med god marginal, som du och jag har gjort, då är det väldigt ofta en reaktion, bara, vad skönt, det där slipper jag är för gammal. Men när man mitt i karriären, så många som ni tittar här, liksom att man är någonstans mellan 35 och 55 och känner liksom att då är det lite så här, okej, jag måste fatta det här och vara med. Medan kidsen då, de bara, vad är frågan? Det är ingenting. Och det finns ju ett hopp där, för de är ju mycket mer liksom tekniskt receptiva och de går lättare in i det här. Så det är den här stora gruppen i mitten då som behöver ändra på sig. Och det här är ett tillfälle att ta till sig. Vi får också frågor såklart det här med AI och börsvärderingarna då. Faktum är att jag frågade just ChatGPT, är det en AI-boom vi står inför nästa år? Och då fick jag ett väldigt långt svar. Där jag förvisso fick bra liksom, argument, vad som talar för och vad som talar emot. Men det var också ett inkonklusivt svar. Så chatten har redan lärt sig å ena sidan och andra sidan, för det har vi kört i 30 år. Och där tänker jag, där är du bättre på än AI att sätta ner foten. Så jag vad svarar du på den frågan? Jag tror att du ställde en dålig fråga, så kallad prompt var otillfredsställande. Det kommer vara en boom vad det gäller att man får grejer, alltså appar som gör att vi kan använda saker i verkliga verkligheten. Alltså ta fram mediciner, vi kan ha bättre kommunikation. Alltså det kommer att bli en enorm boom för att datakraften finns där. Sen om vi bara tar det till börsen så finns det en enkel tumregel. Om det växer dubbelt så fort och har dubbelt så hög marginal, då kan det ha dubbelt så hög värdering. Det är bara rent finansmatte. Och det är därför amerikanska börsen är högre värderad än Sverige och Europa. Och det beror ju inte på någonting annat än att i USA där är någonstans mellan 35% och 40% tech. Medan vi i Sverige har ju inte det alls och inte i Europa heller till den utsträckningen. Så det bara återspeglar indexkompositionen, ingenting annat. Vi på svenska börsen, om vi tittar på MSCI Sweden, vi har 50% verkstad. Inte så jättespännande. Vi har 25% bank, ingen vinsttillväxt de kommande åren. Det är bra bolag, bra direktavkastning. Och resten av 25% då ska stå för någonting annat. Men alltså i USA så är det nästan inverterat tvärtom. Så det är klart det blir högre värderat, för det växer dubbelt så snabbt med dubbelt så hög marginal. Så det är rent matematiskt, det är inget konstigt. Det är mycket emotionellt det där. Så idag kan man säga jämfört med uppgången 90-talet då som det var. Då stack börsen väldigt mycket, medan vinsterna för de här techbolagen låg väldigt slätt. Idag så går de hand i hand. Så räknar man på det här noga, alla är på den här bollen. Så jag skulle säga, ingen bubbla, det är helt okej. Okay. Och det kommer självklart att ebba ut. En annan fråga som du också ska få svara lite kort på, det handlar om det här med småbolag, vs stora bolag. Småbolag har ju också gått bra nu i USA. Vad kan man se på det, om du tänker just USA? Allting beror ju, eller tack vare Trump. Det ena är ju det att de som betalar mest skatt i USA av alla företag, det är småföretagen precis som i Sverige. De stora har internationell verksamhet och techbolagen ligger på Irland, betalar ingen skatt alls. Så de gynnas ju allra mest av lägre skatter. Sen om man stänger gränserna lite grann så blir deras hemmamarknader under ett par år ganska skyddade. Så de kan öka sina marginaler också. Så det är en dubbel effekt. Och det är liksom, man hypar ju det här och ser vad som händer. Och det är lite analogt med hur det var då 2017, 18, 19 när man införde tullarna förra gången också. Och sänkte företagsskatten. Så det är också, kan man säga, rent matematiskt. Martin, får jag fråga där då? När man tittar på börsen över liksom decennier så brukar ju alltid de stora tunga bolagen gå först. Och sen liksom planar de ut och då brukar småbolagen komma efteråt. När pengarna letar värderingar som inte är lika fullmatade. Så det kan liksom hända sker också då. Ja, och jag visade de här staplarna mellan Mag 7 och alla övriga 493. Idag är det 30 i förhållande till 3. Om 2 år är det nästan 15-15. För det kan inte växa så mycket, men allt annat kommer därför att amerikansk ekonomi växer så jäkla bra. USA de kommande 2 åren
är så mycket starkare, så mycket mer dynamisk, kommer tjäna så mycket mer pengar. Bara ta ett sånt vardagligt exempel. I USA, börsen är upp 40% och det är nationalsport i USA att spara i aktier. Alla aktiesparare i USA, alla pensioner, de är 40% rikare. Och det är inte Europa. Och nu ska vi hoppa tillbaka till Europa, tänkte jag, Olof. Därför att du pratade om franska räntor där bland annat. Vi har fått en fråga här på nämligen Tyskland då, som har sina egna problem. Väldigt många sådana. Så hur ligger den tyska räntan då i jämförelse? Du visade ju bara spreaden där egentligen. Ja. Men... Nej, men alltså, tyska räntor, de har ju inte ännu samma problem med statsskulden och med budgeten. Det kan ju komma ur Tysklands problem. Så att exakt vilken nivå den ligger på, det vet jag inte. Men den är inte så långt ifrån den svenska nivån, skulle jag tro. De ligger faktiskt lite över nu. Ja, och det är inget nytt heller. Svenska räntor har ju legat under tyska under tidvis i flera perioder. Men det är ju... Ja, vad ska jag säga? Frankrike och Tyskland har legat hyfsat nära varandra. Franska räntor har alltid legat över tyska, men inte så mycket som sker nu. Nej. Så att, men som sagt, vad som kommer ur det här tyska ekonomin som du beskrev väl förra gången, det är ju inte en kris, de har ju fem stycken. Och det är också så att säga en syn på hur man ska agera med statsfinanserna som är grunden till den politiska oron som är i Tyskland nu. Där ena falangen vill blåsa på medan den andra Schwarze Null liksom klamrar sig fast vid att statsfinanserna är väldigt viktiga. Så att det är möjligt att även tyska räntor, beroende på utfallet här framöver, börjar röra sig uppåt. Det vore ju inte alls särskilt konstigt, kan jag själv tycka. Man såg helt tidigare höst faktiskt en viss uppgång. Det var lite statsfinansiell oro kring Tyskland, men det har kommit tillbaka lite igen. Och sådär, så, att, så svenska tioårsräntor, hur liksom de kommer förhålla sig till det här? För vi är så vana vid att titta på tyska och amerikanska räntor. Men statsfinansiellt så har ju vi ett helt annat spelplan, även om vi nu går till ett balansmål istället för ett överskottsmål. Sista frågan som jag tänkte ta upp idag, den ställer jag till mig själv faktiskt. Det är en fråga om det här med liksom hushållen, om vi kommer tillbaka till det här, och konsumtion i Sverige och de här makrofinansiella verktygen. Man har ju nu ett förslag som vi har pratat om här tidigare, att lätta på de här lite, att man minskar kravet på kontantinsats från 15-10% och samtidigt också ta bort det här förstärkta amorteringskravet då. Hiss eller diss är frågan, och när kommer det genomföras? Jag svarar hiss på den frågan. Jag tycker det är lämpligt att lätta på de här kraven nu, därför att vi är i en helt annan situation än vad vi var tidigare. Hushållens skuldsättning är inget stort bekymmer. Den har minskat de senaste åren och det ser ju inte ut att ta fart i närtid. Liksom. Så jag tycker det finns goda skäl att göra det här. Sen är frågan när det kommer komma. Regeringen har ju ännu liksom varit lite passiva och sagt att man ska återkomma till våren i den här frågan. Så att jag tänker att kanske någon gång senare under nästa år så kan det bli verklighet. Ska passa in i valrörelsen, det inte så? Det ska också vara. Men leder inte Andreas också allt annat lika? Borde det inte leda till generellt lite högre priser och generellt lite högre skuldsättning? Ja. Det kommer det göra. Men inte liksom fullt ut. Så det är ändå så att det kommer vara lite lättare för unga att ta sig in. Och det har ju de här räknat på, de här experterna. Så att det, visst, det är ju liksom den lilla baksidan då. Men det får det vara värt att ta, tycker jag. Om man vinner ett val på det så är det värt. Hörrni, vi får sluta, tiden är slagen. Vi ska säga innan vi släpper er också, så är det ju så här att vi närmar oss ju nu säsongsavslutning. Vi har faktiskt bara två avsnitt kvar. Och vi är lite så där, borde vi göra någonting bättre? Borde vi ändra på det här upplägget? Vi tar tacksamt emot era synpunkter på detta. Så ska vi förbättra oss till nästa säsong. Det är säkert möjligt. Så, men stort tack. När är sista förresten sändningen? Det är 16 december. Yes. Men tack för idag. Tack till er som tittar. Och vi ses nästa vecka. Hej då. Hej då.